Du är välkommen att lyssna till ett program från Radio Adventkyrkan. Vi sänder som vanligt på 88 MHz här från Studio 4 på Olof Palmes gata 25. Idag fortsätter vår sommarföljetong Min väg tillbaka av Heinz Schüppel. Walter Boberg läser ur boken som sänds varje onsdag 8.30 på morgon och repris på kvällen 21.30. Här följer nu del 7. Min omvändelse. Efter det som hände med Heidenreich var jag inte längre densamma som tidigare. Det var inte det att han dog. Det gjorde ju så många andra också i detta ohyggliga krig. En mer eller mindre, skyldig eller oskyldig, hade kanske inte så stor betydelse. Kriget hade ju pågått i över 5 år och vi hade varit med om många fruktansvärda händelser och nästan varje dag konfronterades man med döden. Och efterhand blir man trots allt lite avtrubbad, okänslig. Det var därför inte Heidenreichs död, utan hans motiv som hade etsat sig fast hos mig. Man måste lyda Gud mer än människor, var hans sista ord. Jag kände mig usel och skämdes. En tanke plågade mig nu ständigt. Jag är så långt borta från Gud. Mitt samvete hade vaknat och lämnat mig ingen ro längre. Jag kom plötsligt ihåg samtal jag före kriget hade haft med pappa. Vi alla bröder, judar, ryssar, tyskar och fransmän, alla. Mot det onda ska vi kämpa. Men det onda är inte begränsat till någon ras eller nation. Håll dig till den som är fridsfursten och kärleken. Och framför mig kunde jag se mammas vädjande blick. Jag tänkte på hennes ord. Ta med din bibel, gör det för min skull. Och för mig själv kunde jag se hur hon satt ledsen och med tårar i ögonen när jag envist vägrade. Detta plågade mig allra mest och gav mig fruktansvärda samvetskval. Nu skulle jag så gärna ha velat be mamma om förlåtelse. Jag låg i min bunker men kunde inte sova. Man måste lyda Gud mer än människor, hade Heidenreich sagt. Det har inte jag gjort, tänkte jag förtvivlat. Jag visste att jag hade lytt de andra rösterna och de hade fört oss i fördärvet. Men nu var det för sent. Det finns bara en väg framåt men ingen väg tillbaka, hade storamiralen sagt, och han menade också. Vi visste att bakom oss låg SS-förband som hade order att skjuta på allt som rörde sig västerut, vän eller fiende. Jag gick ut ur bunkern. Det var otroligt lugnt på hela frontlinjen. Långt i fjärran hade man ett plan i strålkastarnätet och man sköt med spårljus efter det. Men det var så långt borta att inte ens kanonbullret hördes. Men helvetet kunde ju bryta lös när som helst. På båda sidor låg man i spänd beredskap. Men jag ville inte dö en meningslös död, tänkte jag förtvivlat. Jag vill börja om i mitt liv och göra det bättre. Jag vill be mor om förlåtelse. Åh Gud, om hon bara lever. Om jag bara kunde överleva. Och kriget är ju ändå snart slut. Hela mitt inre var skakat. Med långsamma steg gick jag till leken där Heidenreich fortfarande hängde. Hur ensam dog du inte, Heidenreich, sa jag tyst. Ingen sa någonting till ditt försvar. Inte jag och ingen annan. Du gjorde rätt i att lyda Gud mer än människor. Jag önskar att jag också hade gjort det. Men jag har valt fel. Du höll dig till Gud. Och därför blev inte ditt samvete avtrubbat. Det fungerade även efter 5 års krig. Och hellre lät du hänga dig än att du ville skjuta på polska partisaner. Jag önskar att jag hängde där i ditt ställe, Heidenreich. Du är död nu, men du har räddat din själ. Jag lever, men hur ska det gå för mig? Medan jag stod framför Heidenreich
och talade tyst till honom så såg jag plötsligt en annan bild framför mig. Det var en bild av en som också avrättades på ett liknande sätt. På hans huvud hade man pressat en törnekrona och som de hade hängt upp på ett kors. Jag visste att det var Kristus, Guds son. Men om honom sa man ju att han var uppstånden. Jag bestämde mig för att be till honom. Kanske fanns det en utväg för mig, trots allt en väg tillbaka. Jag gick in i skogen en bit, tog av mig stålhjälmen och ställde geväret mot ett träd och sedan böjde jag knä. Min bön var ett enda rop till Gud om hjälp, om räddning och om beskydd. Bevara mitt liv, Gud, sa jag, så att jag kan börja om. Allt ska bli bra igen. Låt det bara finnas en väg tillbaka för mig. Jag vill tillhöra dig och jag vill följa din vilja. Men du måste bevara mig, annars är ju allting meningslöst. Jag bad helhjärtat och länge. Det var en lång önskelista jag räknade upp för Gud, men sedan gick jag därifrån. På samma sätt som jag hade kommit, lika rädd, lika förtvivlad, lika hopplös och lika ensam. Hela mitt inre var nu ett enda rop efter Gud. Han måste finnas, tänkte jag. Min själ längtar så efter honom. Jag pratade inte längre med mina kamrater, i tjänst eller på vakt, dag eller natt. Jag hade bara en enda tanke i mitt huvud: att överleva. Det var förutsättningen för att jag skulle kunna börja ett riktigt och meningsfullt liv. Ett liv med Gud. Och det var förutsättningen för att jag skulle kunna be mina föräldrar om förlåtelse för alla de bekymmer som de hade haft för mig. Till mamma skulle jag säga: förlåt mamma, att jag inte ville ha min bibel med mig. Men nu vill jag så innigt gärna ha den. Ännu en gång gick jag in i skogen. Och ännu en gång böjde jag knä. Gud, du är ju kärlekens Gud. Hos dig finns all makt. Hjälp att jag ska få förenas med mina anhöriga ännu en gång. Då var det plötsligt som om en vänlig röst sa till mig: varför ropar du till mig? Och varför ber du om att jag ska bevara ditt liv? Be istället om förlåtelse för dina synder. Då spelar det ingen roll om du lever eller dör, för jag har all makt. Och så visade Gud mig alla mina synder. Hur jag hade svikit och ljugit, hur jag hade bedragit och sårat och hur jag hade mördat. Min Gud, skrek jag skräck och förtvivlan. Min Gud, förlåt alla mina synder. Förlåt och förbarma dig över mig. Jag kapitulerade fullständigt inför Gud. Det behövdes inte många ord eller förklaringar. Jag ska aldrig i hela mitt liv glömma den stunden. När jag reste mig ifrån bönen var jag en annan människa. Det jag kände går inte att beskriva. Det kan bara förstås av dem som upplevt något liknande. Det var en obeskrivlig frid och glädje som strömmade genom mitt hjärta. Och hela bördan av synd och bekymmer hade försvunnit. Mitt i krigets hat och undergång fick jag känna Guds frid. Den som Bibeln säger övergår allt förnuft. Jag har kommit hem, tänkte jag. Och nu plågas jag inte längre av tanken på att jag skulle vara långt borta från Gud. De yttre omständigheterna var oförändrade. Fortfarande låg Ivan framför oss. Och fortfarande hade vi SS i ryggen. Jag visste inte heller nu om mina föräldrar eller min syster var vid liv. Och själv hade jag inget löfte om att överleva. Men det plågade mig inte längre på samma sätt. Det låg i Guds händer. Så enkelt är det alltså, tänkte jag. Varför har aldrig någon berättat det för mig? Att det är så enkelt. Att det enda som krävs är att man kommer till Gud med alla sina synder och bekymmer och ärligt kapitulerar. En fullständig kapitulation inför Gud. Jag har kommit hem, tänkte jag om och om igen,
och mitt hjärta fanns en djup frid. Förut hade jag varit fullständigt låst i mina egna tankar, egna bekymmer, egen förtvivlan och egen ångest. Nu kom jag att tänka på att det inte var jag ensam som hade det svårt. Alla mina kamrater hade det ju likadant. Vi satt alla i samma båt. Jag började känna ansvar för mina kamrater, mina medmänniskor. Brohuvud Stettin. På morgonen den 16 april bröt så helvetet lös. Det började med det sovjetiska flyget. Det var ett ihärdigt bombardemang av våra ställningar. När flyget gjorde sitt trädde artilleriet i funktion. Hela himlen var röd av mynningseld. Och i detta helvete hördes inte några skrik av sårade eller lemlästade som förblödde. Inget rop nådde ut från dem som begravdes levande genom att deras bunkrar störtade samman över dem. Det enda som hördes var det ihärdiga artilleriet. Men plötsligt blev det tyst. Och den tystnaden var värre än det tidigare helvetet. Vi visste vad som skulle komma. Tiotusentals rödgardister som var uppfyllda av en enda tanke att krossa motståndaren fullständigt. Gustav stod vid sidan om mig i skyttegraven. Han gjorde korstecken. Mor, sa han tyst, vad har du gjort med oss? Vad har du gjort med oss? Och jag bad, Gud, mitt liv ligger i dina händer. Låt mig få överleva även den här gången, om det är din vilja. Och förlåt mig alla mina synder. Och så kom de stormande, tusentals rödgardister. Den första angreppsvågen hamnade i våra minfält. Den andra störtade rakt in i tysk maskinsgevärs och granatkastareld. Men den tredje och fjärde och femte och sjätte vågen rullade som en våg av eld och förintelse över våra ställningar. I fångenskap. Kriget var slut. Jag var en bland dem som hungriga och trötta marscherade i långa kolonner mot ett okänt mål. Vi befann oss i rysk krigsfångenskap och var på väg till ett stort uppsamlingsläger, varifrån vi sedan skulle transporteras till olika platser i Ryssland. Ryssarna lät oss inte vara ovetandet om det som väntade oss. Rabota, rabota! Arbete, arbete. Det här med att kriget var slut var för många av oss inte bara glädje. Alla dessa offer, förluster och en oviss framtid. Vart var vi på väg? De flesta av oss visste inte om våra anhöriga levde och vad som överhuvudtaget hänt i hemlandet. Jag var givetvis inte oberörd av allt detta, men ändå var min situation annorlunda. Jag hade ju mött min Gud, det vill säga i all enkelhet kapitulerat inför min frälsare. Därför blev mitt liv märkbart förändrat. Jag kände mig trygg trots all den otrygghet som situationen innebar. Jag upplevde en sällsam frid och glädje och stor tacksamhet till Gud. Vid min sida marscherade Gustav, min beprövade vän och kamrat. Äntligen kom vi fram till uppsamlingslägret. Jag minns inte hur många dagar eller veckor vi hade varit på väg. Lägret bestod endast av en stor yta och på den stod vi nu läger. Omkring 10 000 till 15 000 tyska soldater av alla grader och truppslag. Några baracker fanns inte och under de tre första veckorna vistades vi hela tiden under bar himmel, natt och dag. Sedan kom det ett tält, made in USA, till förläggningen och i mitt tält var vi 30 man. Ryssarna omringade naturligtvis lägret och höll det under sträng bevakning. På nätterna upplyses hela lägret av jättestora strålkastare.
Det värsta var hungern, och den berodde väl inte på någon falans eller dålig organisationsförmåga från ryssarnas sida. De hade ju själva inte så fett, och plötsligt att skaffa mat åt tusentals krigsfångar i krigsdrabbade områden var inte lätt. Tåg eller andra kommunikationsmedel fungerade ju inte heller. Innan vi blev tillfångatagna råkade min vän Gusta och jag träffa på en tysk proviantbil som tydligen kört på en mina. Där hittade vi en kartong med 10 kilo margarin, och till vår stora förvåning lyckades vi dölja den för ryssarna, och vi hade alltså detta margarin med oss. Och det visade sig att vara oss till stor hjälp. Den dagliga tilldelningen av mat i lägret var en skiva bröd och lite vattnig soppa. Av den kosten blev många sjuka och deprimerade, och deras motståndskraft bröts ner. Varje morgon kom ryssarna in i lägret och hämtade dem som dött under natten. I vårt tält dog 2 av männen, men vi höll detta hemligt en längre tid så att vi andra skulle få deras matransoner. Varje morgon gick några män till fältköket och hämtade alla ransonerna till våra tält. Man måste då uppge nummer på sitt tält, och det som delade ut matportionerna hade en förteckning över antalet män i respektive tält, och så länge vi inte anmälde de 2 dödsfallen kunde vi alltså hämta våra döda kamraters portioner. På detta sätt var det varje dag 2 av oss som fick dubbla ransoner. Efter en tid förstod vi emellertid att vi inte längre kunde gömma på liken, och vi beslöt att anmäla dem för avhämtning. Men då var det alltid de 2 män som stod i tur för extra ransonen som föreslog att vi skulle vänta med det ännu en dag. Vi tvingades till slut givetvis att anmäla dödsfallen och hade då inte längre problemet med de extra ransonerna. Här var vi alltså, vrak och spillror av den en gång så segerrika tyska armén. Hopträngda i tält och utlämnade åt minnet av krossade drömmar, besvikelse och i hopplös passivitet. Jag kom att tänka på hur under historiens gång många andra riken fallit, och nästan alltid hade det visat sig att Gud hade sitt finger med i händelserna. Och jag frågade mig själv om det inte var så också nu. Hade mitt land och dess ledare upphöjt sig själva och framhärdat i orättfärdighet? Var det därför olyckan drabbade oss? Ja, frågorna var många, och tvivlet på det godas makt låg nära till hans. Och ändå kände jag inte då på långt när alla de fruktansvärda grymheterna och förbrytelser som mitt folk gjort sig skyldig till. Där var soldater som en gång burit alla möjliga utmärkelser och tapperhetsmedaljer, men nu som kände resignation och hopplöshet. Men där fanns också det som ännu inte riktigt trodde på att kriget var förlorat. De klädde sig i det sista, fast vid Goebbels-propagandan och vid det undervapen som i sista ögonblicket skulle tvinga fienden till reträtt. Men gårdagens gudar hade störtats, och det måste ha varit en fruktansvärd upplevelse för alla som blindt satt sin tro till dem. Vad fanns kvar av deras tro på livet och framtiden? De flesta av dem upplevde fullständig tomhet och meningslöshet. Att jag inte själv upplevde så berodde på Guds nåd och var inte på något sätt min egen förtjänst. En dag gav ryssarna order om uppställning med bar överkropp. Man kände nämligen till att det förekom att SS-soldater innan de gett sig i fångenskap bytt ut sina SS-uniformer mot vanliga soldatuniformer som de vanligtvis övertagit efter stupade. Men i den här situationen var det inte hjälpt av detta. Varje SS-soldat hade ett märke inbränt i huden på vänstra överarmen, och detta kände ryssarna till. Soldaterna inom Waffen-SS som skulle förverkliga den nazistiska ideologin var alla frivilliga, och de var särskilt fruktade och hatade av fienden för sina skoningslösa metoder. Genom dessa inspektioner med bar överkropp mötte många SS-soldater sitt öde, och det var inte svårt att gissa hur. Jag minns särskilt väl en av dessa stackars SS-soldater i vårt tält. Han var yngre än jag, och det var kanske därför som jag tyckte särskilt synd om honom. Han hade nog inte förstått vad det var han gav sig in på när han anmälde sig som frivillig.
Nu hade han fått order om att hålla sig beredd och att inte lämna tältet. Jag ville gärna tala med honom, berätta för honom om min gudsupplevelse och min tro. Och hittills hade jag bara talat med Gustav om det. SS-soldaten hette Horst Lehmann och hans ansikte var som hugget i sten, medan jag trevande med enkla ord försökte berätta för honom om min erfarenhet. Jag kunde inte hänvisa till någon teologi eller särskild troslära. Jag kände inte till så mycket om det. Det enda jag kunde berätta var om min längtan efter frid och om hur jag lämnat mig själv och mina synder åt Gud. Och hur min förtvivlan och otro förvandlades till glädje och tillförsikt. Jag talade på ett enkelt sätt om att jag nu trodde på Jesus, Guds son, och att han var min frälsare. Men Horst reagerade inte på något sätt på mina ord, utan bara stirrade rakt fram och tiden gick. Jag bad tyst för mig själv. Gode Gud, hjälp mig att säga de rätta orden. Men vad jag än sa, förblev hans stenansikte oberört. Så kom då den dagen då han skulle hämtas av ryssarna. Jag led av det hopplösa i situationen. Vad skulle jag göra? För att i någon mån visa min medkänsla räckte jag då spontant min brödranson till honom tillsammans med en portion margarin som vi fortfarande hade något kvar av. Och den lilla gest av kärlek förmådde vad inga ord kunde göra. Stenansiktet försvann och hans varma blick mötte min. Jag behöver inte någon mat mer. Bäst du behåller den själv, men tack ska du ha i alla fall. Så räckte han mig sin hand. Men jag envisades med att det väl ändå kunde smaka. Och så accepterade han min gåva och åt sin sista lilla måltid. Strax därefter kom signalerna för uppställning och avmarsch för dem som var märkta. Horst, tänk nu inte på någon annan än på Gud. Säg till honom, i dina händer lämnar jag mitt liv. Jag ska försöka göra det, svarade han och lämnade tältet. Ur djupet av mitt hjärta bad jag för Horst. Om endast en liten stund hörde jag det korta, knattrande ljudet av ryska maskingevär. Flyktplaner. När några ryska officerare en tid senare inspekterade lägret blev det en del förändringar, en del till det bättre men också en del till det sämre. Matransonerna ökades något och vi fick extra tält till de fångar som var svårast sjuka. Och nu tillits inte någon bara att dö, utan man försökte att med de medel som fanns bota de drabbade. Man hade väl insett att man inte kunde vänta sig någon större arbetsprestation av halvdöda soldater. En död tysk är visserligen en mycket bra tysk, men en dålig arbetskraft, hörde jag en rysk officer säga på bruten tyska. Vi indelades också i arbetsenheter om 100 man, så kallade arbetsbrigader. Vi förstod därför att vår utplacering till arbetsläger inte skulle dröja så länge. Något som gjorde förhållandena i lägret än odrägligare var det faktum att det förekom angivare. Sådana som påstod att de alltid hade varit antifascister och kommunister. Sådana som rättade sin åsikt efter den nya vinden för sina egna fördelars skull. Ryssarna satte dessa som förmän i tält och arbetsbrigader. Det som också plågade mig var att jag aldrig och ingenstans kunde stänga en dörr bakom mig för att i ensamhet be till Gud och söka råd hos honom. Alltid hade man många omkring och intill sig dag och natt, till det var långt ifrån så att alla sov om nätterna. Jag bad många tysta böner, men jag längtade efter en mera öppen gemenskap med Gud. Jag hoppades också att Gud på något sätt skulle låta mig förstå att han hört mina böner och ge mig svar. Jag kände inte särskilt väl till Bibelns innehåll, men en sak kom jag klart och tydligt ihåg, och det var att Gud en gång förde en hel nation ut ur ett annat lands fångenskap. Gud levde än idag, och det hade jag fått uppleva, och dagligen såg jag detta bevisat i mitt eget liv. Om nu Gud kunde föra ett helt folk ut ur fångenskapen,
så kunde han väl även med lätthet hjälpa två tyska soldater ur rysk fångenskap. Det tvivlar jag inte på. Frågan var bara, är det också Guds vilja? Säger Gud ja till min brinnande önskan? Dessa frågor sysselsatte mig dag och natt. Hur skulle jag få veta svaret? När så jag en dag gick runt hela lägret och letade efter en avskild plats där jag ostört skulle kunna meditera och be, upptäckte jag en soldat som satt framför sitt tält med den sysselsättning som kom mig att haja till. Han höll nämligen på att riva upp blad ur en bibel och rulla cigaretter av dem. När jag plötsligt gick fram till honom trodde han att jag var röksugen och ville åt hans tobak, och hans attityd visade att han inte tänkte dela med sig. Jag lugnade honom strax med att det inte var tobaken jag var intresserad av, utan av det papper han använde. Bredvid ett antal färdigrullade cigaretter och en handfull löst tobak såg jag ett bibelblad som var oskadat. Jag frågade om han kunde klara sig utan det, men det kunde han inte. Vad skulle han med sin tobak till, som han bytt till sig för sin vissling, om han inte hade papper till att rulla cigaretter med? Och bibelbladen som hade ingått i bytespriset? Till sist gick han emellertid med på en kompromiss. Han skulle få min brödranson för dagen om jag fick bibelbladet. När jag senare kom tillbaka för att avsluta bytesaffären höll han fortfarande på med att rulla cigaretter av bibelblad. Jag såg då också att han hade åtskilja av dem. Då fick jag plötsligt en idé och frågade honom, skulle du inte kunna tänka dig att röka pipa istället för cigaretter? Jo, det skulle han visst kunna, svarade han. Och så kom vi överens om att om jag kunde skaffa honom en pipa så skulle jag få det bibelblad han hade kvar. En pipa var ett mycket efterfrågat föremål i lägret, det visste jag. Och jag hoppades nu bara att jag skulle kunna hålla min del av överenskommelsen. Med långsamma steg gick jag till mitt tält. Själv hade jag ju ingen pipa, men min vän Gustav hade en. Jag undrade om han skulle kunna avstå från den. Var det rätt av mig att be honom om att offra den? Kanske den betydde lika mycket för honom som bibelbladen för mig. Var jag självisk? Jag hade ju själv rökt för inte så länge sedan och hade då ofta bytt bort mat mot tobak. Men så tänkte jag på Guds hjälp och ledning tidigare, och kanske Gud kunde vara med och leda utgången också. Så jag bestämde mig för att i alla fall fråga. Kan du tänka dig att sluta röka? Frågade jag rakt på sak. Ja, det har jag ju redan tvingats till, var hans svar. För tobaksvaror ingick ju givetvis inte i vår ranson. Då kanske du kunde tänka dig att ge bort din pipa, vågade jag föreslå. Knappast, och till vem förresten? Jag berättade då sammanhanget samt att jag hade en bestämd känsla av att Gud ville uppenbara sin vilja för oss, just för oss. Och då gav Gustav mig sin älskade pipa utan kommentarer. Sådan var min vän. Han skulle aldrig ha sålt den. Han gav den till mig när jag bad om den. I den situationen vi befann oss blev man mycket mer fäst vid små materiella ting än vad man vanligtvis är. Och dessutom visste jag att hans pipa var en av de få saker som han hade hemifrån. Ja, i Gustav hade jag en verklig och äkta vän. En gång räddade han mitt liv utan att tänka på sitt eget under mycket dramatiska omständigheter. Det var under den sista bittra sammandrabbningen. Ryssarna inledde en stor offensiv och helvetet tycktes löst, och vi kämpade förbittrat mot en överlägsen fiende. Genom sabotage var vårt artilleri utan ammunition, och med enbart lätta vapen var vi ett lätt byte för den tungt beväpnade anstormande röda armén. Och det var här det hände. Du har hört det sjunde avsnittet i boken Min väg tillbaka av Heinz Schüppel. Varje onsdag hör du ett nytt avsnitt i boken 8.30 på morgon och repris 21.30 på kvällen. Boken heter alltså Min väg tillbaka, och det är Heinz Schüppel som har skrivit den. Walter Boberg är uppläsare. Programmet är slut för den här gången. Vi hoppas att du tyckte om det och lyssna på oss igen. Du är alltid välkommen att ratta in Radio Adventkyrkan på 88 MHz.